Är ni redo eller? Jag tror ni minns det faktiskt. Hörrni, vi... Ja, jag hoppas ingen är höjdrädd där, för vi ska verkligen falla ner. Flera hundratusen meter, kilometer, mil... Ja, vad säger man? Ah, ja, in i gamet. I alla fall... det här är tydligen lobbyn. Och spelet... Vad spelet heter så brukar jag ofta skriva det längst ner i beskrivningen. För oftast kommer jag inte ens ihåg vad det heter. Men... det ser inte så farligt ut här. Ja, The Dropper heter spelet. Det är Dropper. Vi går väl in på normal mode, för det är där pilen pekar att vi ska i alla fall. Så vi gör det. I reklamsamarbete med pandai.se. Visste du att jag och Tom har vår egna merch på pandai.se? Det finns nyckelringar, kepsar, tröjor och mycket mer. Oh shit, vad har vi här? Okej, det är regnbågen. Det är någonting crazy som kommer hända, det ser jag det. Och nej, ska vi... Alltså, kan vi se ner? Okej, vi kan inte se ner. Vi ser att alla hoppar ner i det här långa, långa röret. Vi är på regnbågens topp, mitt uppe i universum. Och ja, vi lär väl bara hoppa ner då. Håll i er nu, för nu hoppar jag. Oh, okej, nu såg man verkligen. Okej, ska man försöka styra lite? Oh, alltså jag gillar ändå färgerna. Okej, var den så kort? Okej. Ja, vi klarar det i alla fall. Nästa gång. Åh nej. Det är synd att det är lite hinder den här omgången. Vi ska hoppa ner från ner i sanden, känns det som. Ja, det är väl lika... Det är dumt att bara vänta. Okej, vi flyttar oss lite så här. Åh nej, det var så nära. Det var så nära. Det gäller att vi hoppar liksom smart. Känns som att det inte är så många block... Jag måste försöka kolla var blocken kommer. Oh yes! Vi klarar det här. Nej, det där var ju hur lätt som helst. Vi har kommit till snövärlden. Så att vi tar väl och hoppar ner. Oj, det är snögubbar här. Ah. Okej, de här snögubbarna kändes rätt så lätta. Det svåraste är när de där blocken är. What? Nej! What? Det här är någonting för mig. Rosa, massa godis. Nu hoppar vi ner. Okej, vi ska akta oss för godiset. Jag flyger rätt så bra här. Och jag klarar det. Yes! Har vi kommit till farmors hus nu? Det ser ut som det. Men innan vi kommer till farmors hus så ska vi hoppa ner för hennes konstiga häck här. Åh nej. Där såg vi att det började bli smalt. Så vi hoppar en gång till. Vi hoppar där. Oh, där. Okej, vi måste ha... Bäst att vi håller armarna inne. För annars så klarar man inte det där. Okej, vi kommer till hennes... lada, kanske det. Så nu ska... Oh, vad sjutton? Okej, vi är ute på åkrarna och ska plöja lite. Okej. Smartaste sättet var om vi skulle försöka hålla oss till kanten. Den här kanten är nog bäst att hålla sig till, tror jag. Statistiskt sett tror jag att det blir lättare och akta oss för allting. Jajamän! Alltså det här är så konstigt. Hur kommer man ens på en sån här grej i de här spelen? Ja, vi hoppar ner i vattnet. Nu ska vi ner för vattnet. Akta oss för fiskar och bubblor. Nej. Faktum är, det här är så mycket bättre på än typ obbys. Jag måste säga det. Okej. Det här ser bra ut. Det här ser bra ut, hörni. Och vi klarar det. Vad kommer efter fiskarna? När man har passerat vattnet så är vi i skolan helt plötsligt. Det är helt random vad det här är för någonting. I skolan, alltså, vad är det här för någonting? Ja, det är mobiler. Och typ surfplattor. Det är det som enbart skolan består av, känns det som. Oh, nu har vi kommit till Halloween. Alltså gud, hur man hoppar här. Men det är som att vi är i space. Vi är i rymden liksom.
Okej, akta dig för piggarna. Det här var lite svårare, hörni. Jag tror jag lägger mig här. Alltså jag är så jäkla grym. Jag fick till och med en badge nu också. Nice. Okej, vi fortsätter. Det här var ju faktiskt så mycket större. Okej, de här ispiggarna var inte att leka med. Nej. Jag tror vi måste lägga oss på något smart ställe. Jag undrar nästan om vi ska gå runt. För det kändes som att det var mindre ispiggar på den här sidan. Titta, här lägger vi oss typ. Okej, vi kunde... Ah! Jag har hackat spelet, hörni. Ser ni? Jag har hackat spelet. Jag kan bara glida ner här och bara ta det lite lugnt. Och sen så fortsätter vi. Det var ju superduper smart. Jaha, är vi någon typ av sjö nu igen då? Nej, vi är ett badkar, självklart. Någon som tar ett citronbad, tror jag. Yes! Alltså det är så lätt det här. Och nu har vi kommit till regnbågen igen typ. Ja, regnbågar. Jag tycker nästan att det var svårast. Det var allra svårast i början tycker jag. Nu har det varit väldigt lätt flera gånger. Ja, nu är Thomas tåget. Nu ska vi åka tåg. Oj. Jag lägger mig nog här på kanten. Nej. Kom inte riktigt. Ja, men vi försöker igen. Vad ska jag lägga mig? Jag lägger mig den här kanten. Jag tror kanter är bra. För då är det inte så mycket som man kan behöva akta sig för. För om man är typ i mitten. Då tror jag att det blir mer man måste akta sig för helt enkelt. Vad har vi hamnat nu? Ser ut som det har varit en jordbävning här faktiskt. Expro. Jag vet inte. Okej. Den här var svår. Här har vi verkligen gått upp typ 10 levlar helt plötsligt. Jag undrar vart vi vad jag ska hoppa egentligen. Det här var superduper svårt, men vi ska klara det. Yes, det gör vi också! Jum är så jäkla grym på det här. Har ni spelat det här spelet? Vi får gärna kommentera det i kommentarsfältet. Vi ska hoppa lite till. Jag har ingen aning ens var vi är någonstans nu. Vad vi är för typ. Det ser ut som att vi är typ någon liten... park i Frankrike är någonting med fluffiga rosa moln. För rosa molnträd menar jag. Okej, det kändes inte riktigt bra. Ska vi vara närmare? Nej. Jag tror jag ska sätta mig på en kant för att det är mycket lättare. Okej. Vi tar ingen kant, nej. Okej, kan vi ha typ fastnat här lite eller? De här var svår. Jag skulle vilja... Typ, okej, det buggar sig lite. Typ här, ja. Här är perfekt. Nu håller jag mig längs kanten och så klarar vi det. Okej, den här leveln var spacad. Jag tänker typ på typ så här Matrix eller någonting. Vi kanske inte ens har koll på vad det är för film. Det är en spacad film när den kom ut i alla fall. Ja. Den här var superduper lätt. Wow! Nu verkligen kommer vi in till typ någon typ av space. Det här känns typ som vi har hamnat på Mars eller någonting. Okej. Alltså de här kulorna är så coola. Åh, vi klarar det! Yes! Åh nej, vi är utanför polisstationen och vi måste sticka ifrån. Vi ska rymma från poliserna. Oj! Och det här var ju faktiskt lite cool. Okej. Vi klarar det, vi kommer klara det. Nice. Hörrni, vill ni att jag ska fortsätta ramla 10 000 meter ner? Kilometer, mil, jag vet inte, ljusår kanske till och med vi ramlar ner. In i tomma intet i Roblox får ni gärna kommentera det ner i kommentarsfältet. Just nu är jag faktiskt på level 19 och det finns nog ett par levelar till kan jag tänka mig. I alla fall... Ha det så himla bra så syns vi i nästa video. Hej då!